Madeleine, många fina tittarbilder har vi fått in, bland annat från Värmdö i Stockholm. Det här var en lite härlig morgonbild, eller hur? Den är tagen alldeles nyss. Värmdö i Stockholm, Eva Fallén har tagit den här underbara bilden. Och väderläget just nu, det är så här lite, en lite för tidig brittsommar skulle man kunna säga. För det är riktigt varm luft som pumpas in över landet. Det här är igår, det är en gammal orkan som ligger ute. Och titta på Europatemperaturerna. Och den här varma luften, den liksom bara pumpas in över Sydsverige nu. Så vi har några dagar framför oss med riktigt höga temperaturer. Det här är hur det ser ut idag och även imorgon och övermorgon. Man tror inte att det är en septemberkarta direkt. Nej, men samtidigt så kommer det snöa längst upp i norr. Så att landet är avlångt. Mm. Ja, men det är ju alltid så. Och det är härligt att skicka in fler bilder till vädret. Ja, tack så mycket. Älskar vi. Ja, det är bra. Tack så mycket, Madeleine.